Statens fastighetsverk hanterar miljardbelopp av skattebetalarnas pengar varje år. Nu kommer Riksrevisionen med sin granskning för 2016 där de konstaterar att de inte kan göra ett formellt uttalande. Riksrevisionen kommer alltså inte uttala sig hur dessa miljardbelopp hanterats under 2016. Orsaken är bland annat att de inte tycker sig kunna lita på den nu sparkade och brottsmisstänkte generaldirektörens uppgifter om Fastighetsverkets ekonomi. Det är väldigt ovanligt att vi avstår från att uttala oss. Det är första gången som jag vet att vi har gjort det. Sen år 2008 har Riksrevisionen vid upprepade tillfällen kritiserat Fastighetsverkets ledning för att de inte agerat tillräckligt mot korruption. Nu får Fastighetsverket ytterligare kritik för bland annat bristfälliga rutiner vid upphandling och attesteringar av fakturor. Just nu är 7 personer delgivna misstanke om brott i polisutredningen som omfattar mångmiljonbelopp. Varför har inte Riksrevisionen upptäckt det här tidigare? Personer i ledningen med ledande befattningar har samarbetat med bolag eller personer utanför Fastighetsverket. Och den typen av oegentligheter är väldigt svårt för en ordinarie revision att upptäcka.